På fliken infoga finns en funktion för att göra zoommenyer. Och jag tycker den är så fantastiskt rolig, så jag ska ta och visa dig två olika sätt att göra det på. Först ska jag göra en sammanfattningszoom och sen en bildzoom. När jag vill göra en sammanfattningszoom så ser jag till att jag har markerat den bild som är direkt före det jag vill ha min meny. Och sen väljer jag att jag vill infoga en sammanfattningszoom. Och då får jag upp det jag ska markera vilka bilder som inleder de olika temana i min PowerPoint. Och det är den. Och sen är det hitta material i nästa tema. Och sista temat är att göra webbsida. Och så klickar jag på infoga. Och då ser du att jag har fått små miniatyrer av de bilder som inleder mina teman. Och samtidigt så har PowerPoint delat upp min presentation i olika avsnitt. Och den här menyn, den kommer att funka så att när jag klickar på någonting så kommer jag direkt till det avsnittet och sen får jag gå igenom det avsnittet och sen kommer jag tillbaka och kan ta ett annat avsnitt, precis vilket som helst av dem. Jag ska visa hur det funkar. Det här var ju mitt första tema, men om jag nu skulle vilja så kan jag gå direkt till hitta materialtemat. Jag klickar på den och när jag sen fortsätter att klicka så kommer jag igenom de sidor som hör till det temat. Och sen kommer jag tillbaka till menyn och där skulle jag nu kunna välja ett annat tema ifall jag vill. En liten finess är att de här olika bilderna, de är vad man kallar för dynamiska. Det vill säga om jag nu går in i bilden som den här går till. Och så ändrar jag den här texten. Och så går jag tillbaka till min meny. Så ser du att texten har ändrats även i menyn. Ett annat sätt är att göra det som kallas för bildzoom. Då gör faktiskt PowerPoint inte någon menysida, utan jag får ta och börja med att gå till start och så väljer jag att jag vill lägga in en ny tom bild som jag ska ha till menysida. Sen ser jag till att den tomma sidan är markerad och så går jag till infoga, zoom och bildzoom. Och här skulle jag vilja ha in alla mina bilder så jag markerar dem. Och sen får jag arrangera dem så som jag skulle vilja ha dem. Och här har jag stor nytta av stödlinjerna i PowerPoint. Ser du att när jag håller på här och fixar och flyttar runt så får jag pilar som visar avståndet mellan bilderna och visar när det är precis samma avstånd. Och linjer som visar när jag ligger precis i linje med dem. Vi ska ta och titta på den här menyn också. Och den funkar nu så att om jag klickar på en bild och sen klickar igen så åker jag vidare till nästa bild. Men du ser att jag åker liksom genom min presentation på det här viset. Om jag skulle vilja att den här fungerar likadant som den tidigare menyn, det vill säga att jag kommer tillbaka, så markerar jag vilken som helst av miniatyrerna och så väljer jag zooma och sen väljer jag återgå till zoom. Och det här behöver man göra för varje miniatyr. Och du ser att jag får en liten pil efterhand som jag har klickat så att jag ser vilka miniatyrer som jag har ställt in. Och när jag ändå befinner mig här på fliken zooma så kan jag passa på att lägga på en effekt också. Till exempel en perspektivskugga. Och nu kommer det att fungera så här. Jag klickar på vilken som helst av mina bilder så kommer jag direkt till den och jag klickar igen så kommer jag tillbaka till översikten och kan ta en annan bild. Visst var det ganska roligt det här?